gott. Ja, jag tänkte bara... Det var en sån här lång, smal tjackpundarbananbrud som jag kände förut. Jävligt stilig tjej, va? Fast rätt hårt åtgången, va? Av livet, om man säger. Det började redan när hon var så här liten och grön och bodde med sina päron då i någon jävla lägenhet ute i Hagsätra. De tyckte väl mest att det var jobbigt eller något, va, med att ha en sån bananbrud hängande där runt benen, va, en liten banantjej, va, som hängde där. Nej, det, hon fick ju klara sig själv jävligt mycket, va. Redan från början, om man säger. Så drog hon, fick hon dra in till stan för att komma bort från förortsfrukterna, va. Då träffade hon ju en liten kiwi-kille då, en liten stöddig jävel, fy fan! Jag gillar aldrig honom, alltså. Jag sa det till henne direkt, jag sa det att passa dig för den där jäveln, sa jag, va. Jag ska ta hand om dig nu, va, sa han så jävla tjusigt, va. Men sen drog ju han, va? Sen drog ju han bara med någon spansk jävla apelsinhora. Blev ju hon ensam kvar där. Låg liksom på trottoaren med bruna fläckar på hela kroppen, va? Kunde inte ta sig för någonting. Och en dag så kom det en gubbe och trampade på honom, va? Och han halkade till, vet du, och for på arslet och jävla blindstyre. Fan, och alla bara garva, va? Tycker det är för jävligt när det blir så där. Vi tycker en banan ska inte behöva vara ensam, det är fan onaturligt. En banan ska vara med sin klase, va? Det är fan allt jag kan säga, för fan vad sorgligt.